Okej, på den här sidan så har vi en rullbandspelare, en Revox B77 Mark II. Och så diverse olika trumaktiga saker. Två stycken sådana här M-Audio Trigger Finger. Och en Alesis Performance Pad. Här kommer vi till lite syntar. Först har vi en lite ovanlig en som heter Korg 707. Och här under har vi en riktig klassiker, en Roland D50 med ett par expansionskort. Ytterligare en ovanlig synt, en Casio VZ1. Och de flesta av de här syntarna som jag visar nu har jag renoverat från scratch. Jag har tagit ner dem helt i beståndsdelar och gjort rent och renoverat och satt ihop och bytt lite reservdelar här och där. Det här var en som jag gjorde nu i somras. Det är en Casio CZ 5000. Som också börjar bli väldigt populär. Det var värstingen i CZ-produktlagret. Sen har vi mitt enda 88 tangenters keyboard. En Roland A90. Som har vägda pianotangenter. Och ett ljudexpansionskort som heter VERD1. Som innehåller alla tänkbara ljud man kan behöva för att spela på ett gig. Ett jättebra keyboard. Men tungt som helvete. Sen kommer vi in i min lilla hörna här där jag sitter och pysslar. Kan jag göra en tjuvvisning också på röran bakom. Men här är akustiska gitarren som jag byggde nu i somras. Ja, ett sidospår. Då tar vi och kör in i grottan här då. Då har jag en synt som jag köpte på grund av att jag var inspirerad av Dirty Loops. Där keyboardisten där talar varmt om det här och det är ett himla cool litet keyboard. Väger ingenting men har hur mycket ljud och grejer som helst och låter skitbra. En Korg X50. Sen har vi också en väldigt populär synt som heter Waldorf Blofeld. Blofeld efter Bond-skurken förstås. Här har vi en grej som heter Voice Live Touch. Som är en apparat för att lägga stämmor på din röst. Jag har ganska mycket sådana här röstgrejer. Här är bara en liten mixer. Men här är också en Roland vocoder. En vocoder är också ett som man kan får att låta som en robot, men här kan man även lägga stämmor på rösten. En Roland VP7. Sen har jag en burk i samma idé. Som är en Digitech Vocalist VHM5. Den kan också lägga ackord och grejer på din röst. Ganska rolig faktiskt. Det är inte så jätte-hi-fi ljud, men det är också lite av charmen på det hela. Det här var en tidig maskin. Sen har vi en föregångare till den där VP7 som ni såg nyss. Det är en Roland VP70. Som också lägger stämmor på rösten och gör lite roliga saker. Sen har vi ytterligare en Digitech Vocalist. Återigen. Lägger stämmor på rösten och gör lite roliga effekter. Och den där nedre burken, den fördelar mikrofonsignalen till flera olika. Så jag kan ha en mikrofon kopplad till flera ljudeffektsburkar. Sen har vi en riktigt seriös synt. Som är en MFB Dominion 1. Som är en alldeles utomordentlig synt med tre oscillatorer och massa möjligheter. En analog synt så att man kan, men man kan ändå spela upp till tre toner på den.
Så det är en parafonisk synt som det kallas. Ja. Sen har jag ett par av de här Stream Deck som är det ger knapp, man får knappar till med direkt kommando då till olika musikprogram som jag använder. Och datorn är naturligtvis central i musikstudion. Jag använder framförallt Cubase och jag har alla upptänkliga programvaror ni kan tänka er. Högtalarna är viktiga. Det här är ett par Yamaha HS8 som jag just köpte. Nöjd med. Här är en nivåmätare. Sen har vi en unik synt som är en Yamaha FS1R. Som är, några av er har kanske hört talas om Yamaha DX7. Det är en primitiv föregångare till den här modulen. Den här modulen har många fler operatorer och är egentligen ungefär som en DX5 eller DX1. Men den kan även skapa röster och såna här saker. Ovanlig och efterfrågad. Orangea burken är en MIDI-burk som sprider MIDI-signal till och från de olika syntarna. Sen en bastant pjäs som heter Arturia Matrix Brute. Som också är en parafonisk, monofonisk synt. Där man kan göra en oherrans massa kopplingar. Och den har sequencer och man kan koppla ihop olika enheter via den här matrisen. Här. Sen har vi ett rött keyboard där nere som är en Nord Stage 2. Som är den synt som jag använder mest när jag är ute och spelar. Den har också vägt tangentbord. 76 tangenter. Skitbra. Alla, ni har nog sett de här röda keyboarden hos alla proffskeyboardister. Sen är det en säregen, ett säreget keyboard här som känner av. Den känner av, man kan pitch, man kan åka steglöst mellan tangenterna, man kan skapa vibrato med varje tangent, man kan göra massa, det här ljudet ni har är inte särskilt representativt. Men så har man då en massa möjligheter att koppla ihop, att få ett ljud det har. Och allting är tryckkänsligt och så vidare. Ganska häftigt. Man kan göra väldigt uttrycksfulla fioler och ja, massa grejer. Vi fortsätter uppåt. Här har jag en effektenhet som heter Eventide H9 Max. Vilket betyder att den är fullt utbyggd, har alla effekter man kan tänka sig. Det är allt från reverb till delayer till... ja, den har hur mycket grejer som helst. Harmonizer-effekter och sånt där. Eventide var ju de som började med såna här harmonizers. Mycket bra. Sen har vi en klassiker här. Boss Chorus Ensemble. Som är ett skitbra chorus. Allting är stereo förresten. Jag kör alla mina signalbanor är i stereo hela vägen. Här är en Moco som är en ESI. Den styr volymen i högtalarna bara. Det är en passiv högtalarswitch. Sen har jag en burk som heter Ultra Curve Pro. Som är allting från programmerbar EQ till noise gate och diverse multi-effekter man kan göra med den där. Sen har vi en orange burk till också från ESI som är deras värsta ljud. Interface, 16 ingångar och 8 utgångar, 4 mikrofoningångar. Sen under den så har jag en Lexicon MX300, vilket är reverb och delay. Lexicon är ett väldigt välrenommerat fabrikat. Sen har jag två stycken Samson SM10, vilken har
10 stereopar, framförallt line-nivå då, som man, så att det är utmärkt då till att mixa ihop en massa syntar när man har en oherrans. I praktiken kan jag faktiskt trixa med den här så jag får 13 stereopar per burk. Så att jag kan koppla in 26 syntar i de där två mixrarna. Sen under så har vi en strömstrip då bara, som där med en strömbrytare stänger av alla grejer. Rakt av. Sen har jag en Boss RC505 som är en looperbox. Som jag kan loopa i stereo på 5 spår och göra overdubs och lägga på effekter och göra allting som sån här... Nej, men man kan göra en himla massa grejer och har man tid så kan man göra himla häftiga grejer med den där. Sen har jag en av de häftigaste trummaskinerna som finns att köpa som heter Roland TR8S. Som i sig innehåller då i stort sett alla Rolands trummaskiner som de någonsin har tillverkat. Och det går att modulera och greja otroligt mycket med den här och skapa rytmer och så. Datorkeyboarden förstås. Och så om vi går upp här. Så har jag en voicebox. Som om ni känner till Peter Frampton. Så kanske ni vet att han ofta hade en slang i munnen. Bredvid mikrofonen. Och hur det funkar är att han använder det med gitarr. Men det går att använda med syntar också. Så att man kopplar en synt. Som är under en liten förstärkare. Och så är det, i den här burken så är det en högtalare som skickar ljudet genom den här slangen. Det skickas in i munnen. Och sen kan man då med munnen förvränga ljudet och skapa liksom att man kan prata med gitarrljudet eller syntljudet. Det är ganska roligt och väldigt karaktäristiskt ljud. Det har ni säkert hört någon gång. Sen om vi går vidare. Där har vi en signalgenerator. Sen har jag ett par oscilloskop, för när man kalibrerar och justerar syntar så behöver man kunna se vågformer och även när man stämmer syntar kan det vara bra att ha också. Sen har jag framförallt, här har jag 3 burkar som jag framförallt använder som noise gater. Det här är en Rocktron Hush. En noise gate är alltså när, om man vill få en riktigt tyst i när man gör inspelning. Så vill man att när ljudnivån kommer under en viss nivå så vill man att det här lilla bruset som kan ligga kvar, att det stryps bort. Och det är vad de här 3 burkarna gör. De här 2 kan göra en massa andra grejer också, men jag använder dem faktiskt bara som noise gater. Och sen det här är en förstärkare som jag kör via från den här mixen och kör ett par extra bakre monitorer så att jag kan fylla ut ljudet. Om jag sitter vänd åt ett annat håll, då kan jag få mer ljud åt det hållet. Sen har jag ytterligare en mixer här och här kopplar jag framförallt in analogmixar och vokoder eller rösteffektmoduler går via den här. Och så, yes. Sen har vi en hel radda. Ni kanske tänkte på i början att keyboardsyntar tar ju en himla massa plats. Så vad som händer mer och mer är att man går över till syntar som är i såna här små behändiga moduler. Det här är en Roland TB3 som är en liten basenhet. Som gör riktiga såna här teknobasar och massa grejer. Här är en Roland VP03 som är en vocoder som är precis som deras VP330. Förutom, den är likadan. Så man kan göra såna här gammaldags kraftverk. Robotröster och grejer. Det här är en nyare burk som heter MC101. Som är en komplett musikverkstad med man kan lägga spår på spår på spår. Och den innehåller trummor och syntar. Alltså tusentals ljud innehåller den här. Som man kan blanda ihop. Sen ser ni, ni såg förut min Roland D50. Det här är precis samma sak. Fast i en modernare skepnad. Och den har faktiskt ännu mer ljudminne och vågformer än vad originalet har. Låter minst lika bra.
Och i och med att D50-synten var en digital synt från början så funkar det ju att göra den till en sån här liten modul också. Sen har vi en till sån här syntbas. SH01 var en synt som hette, som i originalet börjar kosta en jädra massa pengar. Den här låter minst lika bra och har betydligt fler finesser, fast i ett litet format. Här är en Roland Boutique JX03. Det är synten som heter JP03 som man nu har klämt in här. Fördelen med den här är att originalet hade inte rattar för att redigera ljuden. Utan då fick man köpa en separat burk för att redigera ljuden. Men här finns det rattar så att man kan ändra ljuden direkt i burken. Och sen här Roland Juno 60 och Juno 106. Kanske ser det finns en switch här som är 60-106. Den här modulen härmar alltså ljuden från båda de syntarna. Och den låter skitbra. Något som var speciellt med just de syntarna var att de hade ett chorus som det kallas. Som färgar ljudet på ett väldigt speciellt sätt. Och det har man lyckats efterhärma här också. Chorus och delay och sådär. Och man innehåller också sequencer och sånt där. Här är en lite nördigare sak. Det är den omvandlar MIDI-signaler till CV-signaler. Jag ska fördjupa mig i det senare. Men det är en jättebra burk att ha. Sen när modulen har gått till de här submixrarna. Då landar de och många... Så de här Roland-modulerna till exempel, de kan man koppla in via USB så man har digital ren signal direkt in i de här. Jag har två stycken sådana här performance-mixrar som heter Roland MX1. Och de kan man modulera då med rytmstyrda effekter. Och varje kanal har egna filter som man kan strypa. Och man kan automatisera hur ljudbilden ser ut och man kan köra de här. Det är mycket sådana här som man hör hos moderna DJs. Alla de här effekterna och möjligheterna att kapa musiken i takt med rytmen och så. Sånt. Och i och med att jag har två stycken så har jag väldigt mycket möjligheter. Om man har sinnesnärvaro nog. Sen har jag en stor synt här. Som jag också har renoverat från mikronivå. Det är en Yamaha Motif ES7. Som dessutom har några extra expansionskort där i. Som gör att den har en ohygglig massa ljudmöjligheter. Den här har jag också bytt display på. Den var riktigt skitig också så att... Ja, bokstavligen tagit isär varenda komponent som går att få loss. Och sen satt ihop den igen. Sen hade den här synten jättefula plastsidor. Men jag gjorde om ändarna till... Gjorde mahognisidor istället på synten. Så att nu ser den mycket mer presentabel ut. Men den här är också 76 tangenter. Så att, och den här kan man ju... Den har alla ljud man kan tänkas behöva när man spelar ett gig. Sen kommer vi till lite mer... nördiga syntar. Det här är en Dark Energy 2 från Döpfer, vilket är en komplett liten analog synt i en liten enhet. Det som ni kommer se på många grejer jag har är att man har en massa såna här jack. Man kan koppla ihop med små sladdar. Och det ser ni särskilt här nere också, att man kan koppla ihop alla enheter och få dem att kontrollera och styra varandra. Och det här som kallas för modulärsyntar, eller just det här formatet kallas Eurorack. Och det har blivit jättepopulärt, att man köper en massa såna här moduler och kopplar ihop dem. Och sen kombinerar man dem på olika sätt och gör syntljud med dem. Och det är oscillatorer och det är filter och det är LFO-er och flera filter. Och så är det spänningsstyrda förstärkare och så är det... polyfoniskt MIDI-interface och så är det en ratcheting-modul
förstås. Och sen en liten mixer och sen är en fyrkanalig ADSR. Och sen är en brusmodul och en slumpgenerator. Och lite annat. Som ni förstår så är det saker man kan grotta ner sig i. Själv har jag hållit på med syntar sedan jag var 17-18 någonting. Och det som vi kommer till nu är något som jag började bygga när jag var 19. Och sen har jag fortsatt förbättra den. Det är en Maplin 5600S. Och den här byggde jag från en byggsats från scratch. Och alltså lött ihop allting. Jag vet inte om jag kommer in med kameran här. Men, ja, jag vet inte om ni kommer se någonting. Men här har jag alltså tillverkat den själv. Och sen har jag fortsatt bygga ut den så att den är ännu mer funktionell. Och det här är också en ganska eftertraktad synt nu. De går för ganska höga summor. Fast jag har moderniserat den lite mer och satt in ett modernare MIDI-tangentbord så att jag kan styra den här synten och även styra andra syntar samtidigt som jag sitter här. Så, och här är en massa såna här sladdar som man kopplar ihop de här Eurorack-modulerna med. Sen har jag ytterligare en nyutgåva av en äldre synt, en Yamaha Reface CS, eller ja, CS Reface, som också är en lite minivariant av, men fullt funktionell polyfonisk synt efter äldre förlaga. Och sen har vi en analog sequencer som heter Dark Time, där man kan skapa olika toner och styrsignaler som pumpas iväg i takt med musiken. Och ni ser att det blinkar här vid olika kanaler. Då kan man ställa in varje kanal på en viss frekvens eller om den ska spelas eller inte. Om den ska åka fram och tillbaka eller om den ska köra i en kedja alla värden som spelas upp. Sen kommer jag till något som kanske inte ser så märkvärdigt ut, men det här är en synt som är mycket eftertraktad. Jag pratade förut om de här Roland Juno 6 och Juno 60 och Juno 106. Det här är i stort sett den sista synten i den familjen. Och de heter Alpha Juno. Och det finns en version 1 och en version 2. Och det här är version 2 som är lite större. Det är en helt analog polyfonsynt. Den har viss digital styrning av oscillatorerna, men ljudet är fullständigt analogt. Så att den här är himla cool. Men den här har ju en begränsning att när man ska ändra parametrarna så måste man köra på det här hjulet här. Och det funkar väl i sig. Men så därför har jag tillverkat den här. Vilket är en, ser ut sådär egentligen, som är en allmän MIDI-controller. Men den har jag då skapat ett overlay här som där alla parametrar till den här Alpha Juno-synten står. Så att varje ratt då är kopplad till en viss funktion på den här synten. För att den här synten är nämligen notoriskt svår att programmera via dator. Så då har jag den här som ett interface med spakar och rattar. Och den i sin tur går till den här burken som heter Bonebox. Och den har jag då programmerat för hur varje signal ska översättas på rätt sätt för att Alpha Juno-synten ska fatta det. Så att nu kan jag redigera alla ljud på Alpha Juno-synten med den här. Översätts i den där burken och så går det till Alpha Juno-synten och så kan jag redigera alla ljud. Okej, då, jag tror inte jag gör någon del eller någon fördjupning just nu. Jag kanske går tillbaks lite grann och visar några syntar i början som jag gick igenom lite snabbt. Går jag tillbaks här nu och berättar lite mer om. Men det kommer bli alldeles för lång video här om jag ska göra en riktig djupdykning. Men som ni förstår så kan jag berätta oändligt mycket om varje burk.
Men jag ska bara avsluta med att fördjupa lite i de grejerna i början som jag raceade förbi. Så en liten bit till blir det. Ja, de här burkarna då, de kan man alltså spela trummor med, man kan trigga effekter, man kan även använda dem som controllers, så att man kan styra program i datorn med hjälp av de här rattarna. Att det är lite bökigt då när man håller på med musikprogram att behöva flytta handen till musen och hitta var man ska peka och sådär. Då är det mycket smartare att ha till exempel en volym här och ett filter där och en attack där och så vidare. Så att de här kan användas till väldigt mycket. Kan man programmera helt precis som man vill. Och det här är lite roligt med den här rullbandspelaren, för att en sån här hade jag köpte jag väl när jag slutade gymnasiet, och sen sålde jag den när jag ska åka till Up With People 83. Men nu för ett par år sedan så hittade jag en sån här igen för en löjligt billig summa. Men den var inte helt fit for fight, så att nu har jag låtit delvis själv och delvis låtit en man i Stockholm totalrenovera den här, så att den är också i fullständigt nyskick. Perfekt kalibrerad och allting. För jag hade nämligen en del gamla rullband som jag ville kunna föra över, digitalisera. Och nu har jag den här för att kunna göra det. Men den här är även väldigt bra som... Många använder den här som en effektenhet. Om man vill få en slags analogt, mjukt ljud så kan man köra det via en rullbandspelare. Man kan även använda den som en ekomaskin och så vidare. Men det är lite kulturhistoria. Sen den här, det är inte bara en trigger som man kan... Ni kanske vet att det fanns... Roland kom ut tidigt ut med en liknande sån här grej som heter Octapad. Och den här har ju då även massa trumkits i sig, så att den har massa ljud. Så man kan använda den här som ett enkelt trumset. Och sen har jag... fick jag köpa billigt från Lasse Östlund en kickpedal, och den har jag byggt om då så att när den slår i så bryter den en strömbrytare som gör att det blir baskagge ljud då i trummaskinen. Och Lasse Östlund har faktiskt spelat på den här också när vi hade en fest. Det var kul. Sen den här som jag berättade var en väldigt ovanlig synt, men lite rolig. En rolig finess med den här är att det finns en knapp här som det står Wheel Reverse. Då kan man nämligen vända riktningen på det här pitchbend-hjulet så att man istället sköter det från det här hållet. För den här går det nämligen att... Den här synten går nämligen att göra om till en keytar. Man fäster ett axelband på vardera sidan. Och så kan man ha den här på bröstet, spela med högerhanden och sen pitchbända med vänsterhanden. Och här är den här... reglage då, som man kan ändra vanliga parametrar med. Den här är egentligen en DX100 på insidan, alltså en Yamaha-synt. Korg och Yamaha hade ett samarbete, så att den har en del schyssta ljud, så den nostalgiska. Sen D50. Det här är faktiskt Katja Bednarts D50 som jag köpte av henne. Återigen, totalrenoverade. Jag hade en D50 som jag sålde för kanske 10-15 år sedan. Och jag var en av de första i Sverige faktiskt som köpte en D50. Så det var lite kul. Ett klassiskt ljud i en D50, det är den här nummer 21. Digital Native Dance. Ganska kul. Ja... Då tror jag inte ni orkar mer. Nu har jag hållit på i en halvtimme här. Jag kan väl avrunda lite med... Om ni inte tittar för mycket på röran här i våran vindsvåning. Det här var den första gitarren jag byggde. En Gibson CS-356. Så den här är från min egen lön som jag fällde. Och sen är det ebenholts och mahogny. Och sen är det... Väldigt mycket pussel med de här kantbanden, så här 7 kantband runt omkring. Så det var kanske lite tufft att ge mig på som ett första bygge. Men den blev faktiskt
riktigt bra. Sen har jag basisten i vårt band, Mats Johansson. Han spelar ju på Hagström-basar. Och det här är en Hagström Super Swede. Eller min version av den i alla fall. Jag fick låna en Super Swede av Mats. Jag gjorde en ritning. Och sen byggde jag min egen. Och jag gjorde lite speciellt att jag istället för stål så gjorde jag mässing på alla metalldetaljer. Och även mekaniken inuti har jag tillverkat själv också. För jag har ju metallsvarv och grejer. Och även här är det genomgående lönn hela vägen från min egen lönn. Och sen är det mahogny. Och sen återigen, ni får inte se på röran. Men här står en annan gitarr som är efter eget huvud har jag byggt den här med progressiva band. Ni ser att bassträngarna har... Det står väldigt sorgligt till här nu, men... Som ni ser så är bassträngarna längre än diskantsträngarna. Och här fick jag ta på en... Jag hade en bit väldigt röd lönn. Och sen var det lite roligt också för att jag... Den har ju genomgående hals. Men den var för tunn här på baksidan så att... Jag fick sätta epoxy över. Så att man ser barken på lönnen här i mitten. Och den har... mikrofoner från en Gibson SG2. Eller vad heter de? SG1. Och så här. Och jag tycker den låter skitbra faktiskt. Klart ljud. Nu ska vi se. Har jag några fler gitarrer här uppe? Nej, ni har sett min... Ni har sett min akustiska gitarr. Det visade jag förut. Men! Då tackar jag för mig. Så hoppas ni tyckte det var trevligt. Ni som har stått ut ända tills nu. Ha det gott. Vi hörs. Hej då.